Eller hur? Vi lägger en sista film här. Ja, va? Skitkul! Men då var det ju ett tag... Jag kan sätta en lapp på ryggen om du... Hur känns det? Ja, det känns jättebra. Faktiskt. Ja. Okej. Ja. Det var inte med på. Fan vad du såg. We'll be right back.
Ja, jag tar Range Rover där. Gör det. Ja, just det. Lätt. Jag kan sätta en lapp på ryggen om du vill.